Din låt i tre ord. Sexy, sassy, fabulous. Får man lägga mera ord? Känslosam och vacker. Vad är det sista du gör innan du går upp på scenen? High five av mina dansare och krama dem. Kommer du rösta på dig själv på lördag? Det är såklart! Vem fan ska annars rösta på mig? Det är klart att jag måste rösta på mig själv. Vi bjuder på någonting i baren. Vad vill du ha? Jag vill ha champagne, min vän, på resan genom gryningen. Såklart! Vilken kroppsdel är Krista mest nöjd med? Min rumpa. Varför ska vi skicka dig till Kiev? Ja, men jag tror att Ukraina skulle behöva mig. Jag ska komma dit och sprida en massa glädje och kärlek och bra feeling. Du går till final på lördag. Vem av de andra artisterna går till final med dig? Oj, det är svårt att säga. Ja, det skulle vara kul med girl power tycker jag. Mer tjejer till final. Vem var den senaste person som såg dig naken? Det var nog min pojkvän. Vad ska du ha för en underkläder på lördag? Alltså jag har skitsexiga underkläder på riktigt. Jag har så här korsett under. Ni ska bara se. Hur snygg är du på en skala från 1 till 10? Nej men alltså, nej, vet du vad? Jag brukar säga så här. Jag tycker faktiskt inte att jag är så jättesnygg. Men jag är så jävla trevlig och schysst person. Så att på utseende skala jag är så här en typisk 20. Men för att jag är så satans trevlig så blir jag en 10. Bra va? Vad gör du när ingen ser på? Gud vad gör jag när ingen ser på? Nej men alltså det är inte rumsret. Kan du rekommendera någonting? Stera läsare. Ja, vad som helst. Nej men rösta på mig på lördag, jag behöver er. När var Krista berusad senast? Ja du, det var inte så länge sedan. Vilken är din favoritsvordom? Vitt och sadare. Vem är världens snyggaste kvinna? Oj, jag säger Beyoncé. Vilken är den bästa finska Eurovision-låten genom tiderna förutom Ding Dong? Herregud, det finns ju så många. Men det är ju det att den bästa finska finlandssvenska låten var ju i Sverige. Och det är Vem är du? Vem är jag? Levande charader! Arja Saijonmaa är ju ändå finsk. Vilken är den bästa svenska melodifestivallåten genom tiderna? Jag tycker att det är Carola med Fångad av en stormvind. Om vi bortser från din pojkvän, finns det någon annan melodifestivalen artist som du bara, han är, eller hon är så het? Det finns många. Men nu tänker jag ställa till problem för mig själv så. Vi ska bada i champagne, min vän, på resan genom gryningen. Tansita, champagneassa. Illa loppo asti. Hjärtat rusar, pulsen slår. Sydän hakka ja pulssi juokse. Jag vill inte komma på ett bättre ord. Det där lät hemskt, ursäkta mina finska fans. Kläderna får ryka för nu är våran fest igång. Nyt perkele vaatteet riisutaan koska nyt bilet alkaa. Dinge dinge ding ding dong, här glider kingen in. Dinge dinge ding ding dong, tässä tulee kunkku. Vem är du, vem är jag, levande charader? Kuka sinä olet, kuka minä olen? Levande charaderi. Jag kunde inte komma på det ordet. Ge mig en kaka till kaffet. Anna mulle kakkukahvia. Han är en riktig kar, en sån man vill ha, en trygg familjefar. Han är en oikea mies, kunnon herrasmies, semmonen mies, joka sa haluut, semmonen perheisä. Och han trallar på torpet. Ja, den var svår. Sådana där ord har vi ju inte riktigt i finskan. Han trallar, tai tanssii, tai jotain ihan vitun tyhmää på torpet.